En fartfylld idrott för dig som gillar bollsport. Vi pratar om basket. Är ni redo? Ja. Basket är för dig med rörelsenedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning. Du kan spela både stående och rullstolsbasket. Ja, ah, det är nära. Bra, en gång till. Kom on. Basket är en lagidrott där du använder dina händer för att studsa, passa och skjuta bollen. Spelet går ut på att sätta bollen i motståndarlagets korg. Det lag som samlat flest poäng när matchen är slut vinner. I basket används en boll med extra bra grepp för att kunna dribbla fort. 1, 2, 3! Ja! I Sverige finns Basketligan special, där du med intellektuell funktionsnedsättning kan vara med och tävla.